Jag fuckade upp mitt dygn igen, så att jag fastnade i att somna efter jobbet, var vaken alldeles för länge på natten, gå upp tidigt och jobba och sen må jättedåligt, somna efter jobbet och så vidare och så vidare. Jag känner mig så fast i min trötthet mycket. Trött man bara tar en, att man inte orkar göra saker. Att man bara... Det enda man orkar är att jobba. Men jag vet att det inte är så, men dagarna som det är så känns det som att allt är så. Du ska inte vara på vägen, Atris. Atris-gubben. Ja? Atris-gubben. Jag testar mitt nya Zeiss, Carl Zeiss Jena DDR-objektiv. Så här ser det ut. Och det ser väldigt tillfredsställande ut på min kamera, för att det är lika stort som det passar storleksmässigt på kameran, för min kamera är så stor. Men det är lite stort och tungt såklart, men det kan man leva med. Sen vet jag inte riktigt vart jag ska fokusera för att det ska bli skarpt. Och så är det ett skruv M42 objektiv som man skruvar in det, och då så hamnade liksom fokusskalan och bländarskalan på undersidan av kameran snett under, så det blev inte riktigt liksom rätt. Men jag brukar sätta lite nagellacksmarkering på mina objektiv vart jag ska fokusera för att vlogga så här, så att jag ska vara hyfsat skarp. Men det ser väldigt skarpt ut, för det blir så här grön focus peaking på det, och så blir det, så ser det väldigt bra ut tycker jag. Det är väldigt raktecknande fast det är gammalt och vidvinkligt. Solen gick in bakom moln visst, så att det blev liksom inte superfint ljus här längre, men
de har byggt massa nya lador och grejer på gården där borta. Hos mina föräldrar. De satsar väl på att modernisera och försöka överleva. Atriz.